Lathunden! Ja, duktig Alice, det är lathunden. Det är Beb. Det är lathunden, redig hund. Okej, Sländan. Duktig vågade Sländan. Redig bebis. Duktig hund. Duktig vågade, detta är Sländan. Okej, Lemuren. Duktig är det lemuren, redig bebis. Detta är lemuren. Allt. Bönan. Ja, det är bönan. Duktig hund. Det är bönan. Detta är bönan. Okej, allt. Ior. Duktig hund, det är Ior. Redig bebis. Ior. Duktig hund. Detta är Ior. Duktig hund. Huvudet. Ja, det är huvudet. Redig bebis. Det är huvudet. Får jag huvudet? Duktig bebb. Detta är huvudet. Duktig alg. Orken. Ja, duktig alg. Det är orken. Duktig hund. Detta är orken. Redig bebis. Nasse. Ja, duktig alger, det är Nasse. Redig bebb. Ankan. Nej, ankan. Duktig vågor, det är ankan. Detta är ankan, redig bebis. Kalle. Duktig hund, det är Kalle.